Det är lite coolt att man kan känna sig så liksom nära en person man inte har sett. Jag gillar tanken av att de alla här har lärt känna mig och sen sett hur jag sett ut och inte sett hur jag sett ut och därför lärt känna mig eller därför inte lärt känna mig. Jag har ju alltid haft ett intresse för att liksom spela dataspel, kolla på streams, kolla på YouTube-videos. Hur jag började prata så mycket med de här var efter 9:an så var jag otroligt skoltrött. Det var som en väldigt dipp det sommarlovet. Jag orkade inte ens vara med mina närmsta vänner som jag är en väldigt stor introvert. Det tar mycket energi att vara med folk. Men jag har som inte känt det kring min kompisgrupp så mycket här i Sävar för att vi har som varit så bekväma med varandra. Men nu så helt plötsligt så började det ta jättemycket energi också. Och jag var som bara hemma väldigt mycket. Och det var då jag började snacka så mycket med dem. För det var ett sätt att vara social utan att behöva liksom ta sig ut i huset och bli så dränerad liksom. Det var som en liten räddning att jag kunde fortfarande vara social och ha kontakt med folk även om jag inte orkade träffas så ofta. Det var via Twitch som vi träffades, det var några som livestreamade och jag började kolla på en kille i chatten och det var som att vi bara pratade mer och mer och till slut så bara var jag en stor grupp av människor som jag har pratat med jättemycket sedan dess och träffat IRL 2 gånger nu. Vi började snacka våren 2020 och vi träffades liksom 1 år senare på slutet av sommaren. Men så det var 1 år, vilket både känns länge och inte länge. Liksom att känna personer i 1 år utan att ha träffat dem IRL kan kännas lite typ främmande för folk som inte har internetkompisar. Men det kan ju också kännas lite bara 1 år och ni liksom reser för att träffa varandra. Det är väldigt ett stort steg att liksom betala pengar för att vara med några man inte ens vet hur de är IRL. Jag vet ju alla faror men jag har ju också varit väldigt jag är väldigt optimistisk. Jag vill tro gott om allihopa. Och hittills så har det ju funkat. Och det finns ju både för- och nackdelar. Att träffa folk till exempel på skolan kan vara svårt för att man har som redan en bild av folk. Och folk har som redan en bild av en själv. Då jag började prata med dem online så visste de ingenting om mig. De visste inte mitt riktiga namn, de visste inte hur jag såg ut. Till en början så visste de inte ens att jag var en tjej. Det gör det ju som både lättare och svårare liksom att märka typ hur folk kommer vara. För att stereotyper är ju alltid någonting som jag inte gillar och normer och sånt. Men stereotyper kan ju också hjälpa en. Om man ser hur en person ser ut så kan det säga någonting om hur bra man kommer passa ihop. Medan online så träffar man som alla olika typer. Det är jag har kompisar i USA, jag har kompisar i Nederländerna, jag har kompisar i Indonesien. Det visas väldigt tydligt att alla är så olika i mer vad man typ själv anser normalt. Och det märkte jag speciellt när jag träffade dem IRL. Alltså, när äter man middag hur ser rutinerna ut? Det blir väldigt tydligt de här små sakerna man inte snackar om Det är både nyttigt och jobbigt att träffa folk som är olika än en själv. Jag tror att det är väldigt lätt på internet att se så mycket olika kulturer och sådär. Vilket jag tror är väldigt bra. För jag tänker att ju mer man ser och ju mer man lär sig om desto öppnare är man för nya intryck och nya grejer. Och man har också lättare att hitta sig själv ifall man ser men det här är inte för mig eller det här var coolt, det här har jag inte tänkt på förut. Det är så lätt att inte hålla kontakt på internet. Om man typ är kompisar IRL så ser man varandra då och då även om man inte försöker hålla kontakt om man bor nära. Eller om man går i skolan eller vad som helst. Men på internet så krävs det ju väldigt mycket engagemang från båda sidor för att en relation ska hålla Det är ju lätt att det kommer att gå lite. Man pratar inte med en person på ganska länge och sen när man pratar igen så märker man typ oj, det här var jättetrevligt. Så att det är ju lite så det är när man träffas IRL då. Att man märker ju hur alla bara är så himla härliga att prata med